Hejsan! Idag var jag på ett spännande besök på Jannis videobås som ligger nära Odenplan. En fantastisk upplevelse, man behöver inte ens tänka på inställningen på kameran. Man behöver bara tänka på vad man ska prata om. Nu har du chans att komma till Odenplan där finns min studio. Och så filmar du själv. Du får förstklassigt material och jag står för tekniken. Ljuset, ljudet, alltihopa blir perfekt.